Hej allesammans! Idag ska vi öppna Kliniks adventskalender. Och jag har öppnat Kliniks adventskalender i alla år, tror jag. Och de brukar ha vissa år jättebra, vissa år lite mer okej. De har haft lite olika storlekar, de har haft flera vissa år. Det här är den enda jag har sett från Klinik hittills i år. Vi får se om det kommer någon mer. Om jag inte missminner mig så fanns det två olika förra året. I don't know, I'm not sure. Men i år ska vi alltså öppna, eller idag snarare, ska vi alltså öppna Kliniks. Den är jättefin i år. Jag vet inte om ni har missat det. Men jag gillar grönt. Och den här är grön. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Jag har faktiskt inte ens öppnat den här för att titta hur den ser ut. Oh! Pretty! Hur ska vi se? Det här kommer då få bli en liggande adventskalender för den kommer redan ramla ut. Men så här ser den alltså ut. Jättefin. Jag vill börja med att säga tack så jättemycket för alla som tittat på mina adventskalendervideor. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du inte redan har gjort det. Jag lägger alltså upp över 100 adventskalendrar i år. Och vi är lite mer än halvvägs, tror jag. Eller ungefär halvvägs kanske. Och jag är väldigt, väldigt taggad på detta. Så jag hoppas att ni prenumererar så att ni inte missar några. Jag tävlar också ut massor av adventskalendrar. Jag tävlar inte ut den här. Vill ni inte tävla ut en sån här så kan jag köra en tävling med en Klinik adventskalender på min Instagram kanske lite närmare jul. Men nu öppnar vi Kliniks adventskalender 2022. Och vi börjar med lucka nummer ett. I lucka nummer ett så är det deras All About Clean Liquid Facial Soap. Det här är deras right combination. De har också, Klinik har ett väldigt, ganska, inte speciellt system. Det har varit ett väldigt speciellt system, du kör många liknande. Du vet så här, för dry, dry combination, normal, oily combination, oily, etc. Och de har väldigt mycket olika produkter i sitt line, i sin line liksom. Jag har testat väldigt mycket Klinik innan jag blev ordentligt intresserad av hudvård. Så använde jag Klinik otroligt många år och tycker att det funkar ganska bra. En del av produkterna kan vara ganska hårda så man får passa sig lite, men väldigt mycket är väldigt bra. Så det här är i alla fall Kliniks Liquid Facial Soap som är bra. Sen har vi lucka nummer två. Och i lucka nummer två så har vi då, jag gissar den matchande, ja precis, Dry Combination. Deras Clarifying Lotion. Och det är alltså en, ja det är en lotion, men tänk en toner, tänk ett ansiktsvatten. Som du antingen klappar in i huden eller sveper med en bomullsrondell. Båda de här storlekarna är ganska käcka tycker jag. Ja den är bra, den är okej. Den exfolierar liksom. Det är liksom ett ansiktsvatten som exfolierar som man ska använda relativt ofta. De säger två gånger om dagen om jag inte missminner mig. Och jag säger några gånger i veckan. Men det är personlig preferens och vad hur din hud är. Men deras väldigt populära lotion. Lucka nummer tre i Kliniks adventskalender 2022. Oh, jag har fått deras, oj oj, jag hatar när de attackerar mig. Det här är Quick Liner for Eyes Intense. Och det är en fullstorlek och det är Intense Ebony, med andra ord, den är svart. Och det är, oj jag ska inte dra upp den här för långt kommer jag på, för den här går inte att dra tillbaka. Det här misstaget jag gjort förut. Men det här är alltså en svart gel eyeliner som är jättefin att sudda. Och jättefin att den sitter jättefint både i ögat och utanför om du vill göra som en eyeliner. So that's nice, a full size, we like that. Fyra har vi här. Vi ska se vad det är i lucka nummer fyra. Åh, en av mina absoluta favoritprodukter från Klinik som jag har stått bakom i alla år och fortfarande gör det är deras All About Eyes. Det finns också All About Eyes Rich. Jag tror också att det finns en All About Eyes i något som heter någonting annat. Jag älskar All About Eyes. Det är en ögonkräm som är, vad ska vi se, ser ni konsistensen? Den är typ gelbaserad så den sjunker in väldigt fint. Åh, childhood memories. Men den är också rik nog att verkligen göra något för underögonen. Och det är verkligen topp tre kanske favoritögonkrämer genom livet. Det finns väldigt mycket bra ögonkrämer. Det är en väldigt, väldigt trevlig, återfuktande ögonkräm. Skål, jag dricker Trocadero idag. Om du har missat några videor, jätteledsen för din skull, men jag är hella förkyld. Så jag är torr och vill inte hosta ihjäl mig, så Trocadero när vi spelar in, it is. Jättetrevligt med All About Eyes. Femman har vi mitt i. I femman så har vi en mini plutti plutti ifrån bästsäljaren Take the Day Off
eye makeup remover. Det finns också ett balm i den här som är magnifikt. Men det är jättemånga som gillar även ögon makeup removern. Går också jättebra om du har liquid lipstick och så. Väldigt oljig. Tar verkligen bort majoriteten av allt ditt smink, hudvård och så. Men tvätta ansiktet ordentligt efteråt, för det är en väldigt oljig produkt. Så det är oljan som gör att du löser upp allting, men det blir också väldigt mycket lager på huden liksom. But it is nice. Jag älskar dock en olje, alltså en riktig oljerengöring. Men den är väldigt populär. Lucka nummer 6. I Habba Lash brukar vi alltid få. Det här är Clinique's Precious Posey. Den här har varit med tidigare år. Kanske inte varje år, men jag har den här. Eller jag har haft den här. Och det är deras Blushing Blush Powder. Jag tycker att det här är ett jättetrevligt rouge. Formulan är superfin, väldigt lätt att jobba med. Medium pigmenterad, inget galet liksom. Men inte heller någonting super lågpigmenterat som är svårt att jobba med åt det hållet. Väldigt fint. 2 sminkprodukter, 4 hudvårdsprodukter. I like the quote. Really do. Oj, oj, oj. Var det 6 eller? Då har vi en lång kartong. 7, då är det en pensel här idag. Det brukar det vara. Jajamän! Snälla, ni kan kalla mig sierska från och med nu. Det här är deras blush brush. Jag vet inte om de här säljs utanför kalendrarna. Jag tycker inte om den här. De är väldigt, väldigt hårda. Och de har ganska konstig form som inte jag gillar om. Med det sagt så kommer den absolut att funka. Men inte i samma kvalitet som Clinique's andra penslar som man kan faktiskt köpa i butik. Och jag vet inte om den här går att göra det. Jag vet inte, jag gillar inte dem i alla fall. Jag har fått den här, precis den här, tidigare år. And I don't really, I don't care for it, så att säga. 8 har vi i hörnet. Här, nu. Här är Deep Comfort Hand och Cuticle Cream. En av de bästa handkrämerna. Väldigt härlig. Sjunker in jättefort, men återigen samma sak som ögonkrämen. Sjunker in fort, men den är ändå rik och ger jätte gosiga och mjuka händer. Love that. Jag har faktiskt en fullstorlek som jag köpte. Det var någon drive på med Clinique på Kicks för ett tag sedan. Och då köpte jag en fullstorlek av den här inför vintern. Den är riktigt bra. Väldigt bra. I like it a lot. Vad var det där? 8, 9 då. Sen är vi på 2 siffror. I nummer 9 så har vi fått ett lipgloss. Och vi har fått deras lipgloss i 11 Air Kiss. Väldigt fin formula återigen på de här. Ingenting superspeciellt. Alltså det är ett gloss. Det är ett väldigt bekvämt gloss. Det är fina färger. Den ser väldigt orange ut så här. Men den är väldigt lågpigmenterad. Och ger en väldigt fin, lystrig, skimrig, glossig känsla. Gillar storleken helt ok. Och det är en mini. Men jag älskar ju det i min handväska. Så I like it as well. Jag köpte för övrigt den här kalendern på Kicks. Och jag har länkat den nedanför som jag gör med alla mina kalendervideor. Så om du är sugen på att handla en kalender, glöm inte bort att gå via mina länkar. Jag köper majoriteten av mina kalendrar själv. Absolut inte alla, men majoriteten är själv. Och det har jag gjort med den här också. Så lucka nummer 10. Där har vi fått cleansing balmet, eller? Nej? Jo. Take the day off cleansing balm. Här kan ni verkligen testa en riktig favorit. Skillnaden varför den här är så jävla bra och varför det här är en kultklassiker. Det här är ingenting nytt. Den här har funnits sedan cleansing balms var en grej. Den här är en väldigt sorbig känsla. Så den lämnar inte den här flötiga, väldigt oljiga ytan på huden efteråt. Även om vi säger att du inte skulle rengöra med någonting annat. Nu rekommenderar jag att du tar en vanlig rengöring efter. Men om du inte gör det så lämnar inte den här klibbiga, oljiga känsla på huden. Men den tar bort allt. Allt. Flytande eyeliner, franslim, tjockt lager med smink, ni fattar, ljuvlig, väldigt söt, ny, sån här liten, så här brukade de inte minisarna så ut innan. I really like that, that is cute. I lucka nummer 11 så har vi fått ytterligare en super favorite of mine, hela Moisture Surge-serien. Jag ska bara ta fram en sak och kolla med den här kalendern medan jag berättar om Moisture Surge. Hela Moisture Surge-serien är fullproppad med fukt, men också lite fett. Inte så mycket fett att en oljigare hudtyp inte
vad ska man säga, inte kommer tycka om den. Men det här är serumet. De har också en nattmask som är fantastiskt, läppbalsamet hoppas jag verkligen vi får. Det är en keeper alltid. Nej men alltså hela den här serien är otroligt trevlig. Och framförallt så är ju krämen i den här serien ljuvlig. Jag ska se här, den här betalade jag, betalade ändå 1485. Värdet är 3852. Men alltså det är ändå ett bra värde. Men det är ganska mycket pengar för en kalender. Jag vill dock säga att om ni handlar kalendrar på Kix, så kan ni använda eran, du vet, ibland på Kix, kanske var sjätte vecka, kanske lite mer sällan, så får man ju en sån här 20% på en vara. Det går även på kalendrar. Så kom ihåg det om ni ska köpa kalendrar på Kix. Moisture Surge serumet är kanon. Jag gillar det. 12. Nu är vi halvvägs och där har vi fått Dramatically Different Moisturizing Lotion Plus. Det är deras dry to dry combination normal lotion. Det är en ganska basic dagkräm, jag tycker att den är okej. Jag föredrar den rosa krämen i burk, Moisture Surge heter den så. Ja, det gör den också. Moisture Surge krämen är ljuvlig och den här är jättetrevlig men ganska basic. Jag tror inte de har gjort om den på 115 år typ. Så att jag fattar ändå det. Inte för att man behöver göra om fungerande produkter, men ibland så kan jag bara känna this is a little bit too basic for me. Lucka nummer 13. Där har vi fått deras Rinse Off Foaming Cleanser. Och det här är då mer av en löddrig, mossig grej. Jag föredrar faktiskt tvålen, även om min hudtyp rent krast borde gilla Rinse Off Foaming Cleanser mer. Men jag gillar All About Soap grejen bättre. But it's a nice cleanser. 14. I 14 har vi fått ett läppstift. Vilken sort är det? Det är viktigt. Det är den här popserien då. Men är det... Det här är deras pigmenterade varianter. Oh, vilken fin. Det här är Berry Pop, eller? Love Pop, förlåt. Jättesöta. Jag har flera såna här. Nej, vet du vad? Jag har nog inte det längre. Jag har haft flera fullstorlekar av Love Pop. Men jag tror att mycket av mina kliniksaker var ganska gamla. Så de åkte i på tippen när vi flyttade i våras. Så jag har inte så mycket klinik i mina små lådor. Små. Men du vet, jag har ju garderober hela här bakom med grejer. Och jag har inte så mycket där. Från klinik. Så jag kanske borde spara lite. Men jättefin formula. Det är bra, jag hann att skruva ner den, det är ingen fara. Lunch. Väldigt fin formula. Ser ut som en fin färg. Var det 14, vad är då 15? Är här uppe. Här har vi då fått deras 7 Day Scrub Cream Rinse Off Formula. Det är alltså deras exfoliering som är med en traditionell exfoliering. I don't like it. Jag brukade tycka att den var okej, men jag tycker inte om den längre. Men det är helt enkelt en... Ja, det är en skrubb. I don't like it. I don't care for it. Nej. Jag har inget mer att säga. 16. I lucka nummer 16. Oh! These are really nice. Det här är också en av mina favoritgrejer från klinik. Det är deras Chubby Stick. Det är som ett färgat läppbalsam som är fantastiskt sköna. Jag har inga såna här nu. Den här ska jag absolut spara. Det här är Super Strawberry. Som inte är så här pigmenterad på läpparna. Utan det blir väldigt, väldigt mjukt. Och väldigt, väldigt återfuktat. Väldigt lätt att ta på utan spegel. Verkligen en sån här läppprodukt som... Ja, men det är liksom enkelt liksom. Och så funkar svinbra. Älskar denna. Lovely, ska jag säga. Riktigt bra. Mycket smink då. 5 sminkprodukter har vi fått. Brukar vi få det? Det brukar vi kanske få. Jo, men det känns som att det här är produkter vi brukar få. Sen har vi fått deras... Den här tror jag inte vi brukar få i kalendrar, men vad roligt, jag har inte testat den här. Det här är från deras Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Eye Cream. Så det här är alltså deras mer för, som ska targeta inte bara fukt och så, utan rynkor eller kråksparvar vid ögonen. I'm very excited. Jag vet att jag är bara 30 snart, jag fyller 30 i mars. Men eftersom jag är så torr så har jag väldigt mycket torrrynkor. Alltså den typen av rynkor som många får när de kanske är, ja men säg att det börjar vid 30. De har jag haft i flera år för att jag är så pass torr att min hud inte återhämtar sig på samma sätt som en oljig hudtyp gör. So I'm excited. Wrinkle Correcting Eye Cream. 18. Och här har vi fått någonting mer i samma serie tror jag. Vi har fått deras Smart Clinical Repair Wrinkle Correcting Serum. Det står ju ingenting på de här små proverna. Så jag kan inte läsa någonting om dem. Jag kan ingenting om den här serien. Men det står Use Sunscreen with this. Så jag gissar att det här kanske är en retinol. Det brukar ofta stå en varning.
Ja, det brukar stå en varning när det är det. Men jag vet inte, spännande. Ska definitivt läsa på mer om det. Så jag kan svara på era frågor här nedanför. Och kanske testa. 19. Där har vi Moisture Surge Overnight Mask i världens plutt. De här sparar jag alltid, pluttarna. De här brukar komma såna här gratis GVP-saker när man handlar och sånt. Det här är en fantastisk nattmask, perfekt när jag ska åka iväg. Men inte så jättekul. Är det någon produkt som jag hade velat ha i ett stort format, som jag tror att många hade gillat att ha i ett stort format, då är det Moisture Surge nattmasken. Den är sjukt bra. Men jag hoppas fortfarande på läppbalsamet, annars måste jag köpa ett sånt. De är svinbra. I 21, nej. Nej, jag hoppade direkt till 21. Förlåt, jag ska gå in på 20 sen. Det här är Moisture Surge Eye Serumet. Så det här har man då under krämen. Först har du serum och sen kräm, precis som på ansiktet. Jag tror inte att jag... blir osäker nu. Jag tror inte att jag har testat super... eller det här serumet faktiskt. Jag brukar vara lite för lat för att lägga till ett serum under ögonkrämen. Det enda serumet som jag verkligen älskar är ju den från Clarins, som är typ Total Lift någonting, röd flaska. Fantastisk. Men jag kanske borde testa det lite mer. Ändå söt. Ganska liten. 5 ml, men det är inte jättelitet på ett serum till ögonen, för du behöver så lite. Nu går jag tillbaka till 20, förlåt att jag hoppade över 20. I 20 så har vi All About Clean Cleansing och Exfoliating Jelly. Så det här är alltså rengöringen. A Gentle Deep Cleaning Jelly som har salicylic acid och bamboo beads. Så det är alltså en exfoliering. För jag hade inte använt den här. Jag hade inte använt den här, jag vet inte vad de säger, vid ögonen och sånt, jag vill inte ha två rengöringar. Så jag hade använt den som en exfoliering och inte som en rengöring. But it is a cleanser. Good for us. Alltså det är ganska små storlekar, lite besviken, fast samtidigt så vet jag ju det med klinik. Att det är så här. 22. I 22 så har vi fått deras, här var krämen som jag pratade om. Den är vanligtvis i burk, men det här är då en 20 eller? Så det var jag tog tag i den. 30 ml till och med det här. Och den säljs i 50 ml och i burk. Det här är, ja, låt oss säga det, förutom kanske Take the Day Off Balm, så är det här Clinics bästa produkt. Väldigt, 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 väldigt härlig kräm. Gelbaserad, men ändå lite fet. Inget överdrivet, passar typ mer eller mindre alla, jättefin under makeup, ljuvlig produkt. Ska ni någon gång testa någonting ifrån Clinique, då tycker jag att det är de här två grejerna. Jag vill höra era recensioner. Om ni har åsikter om de här, lämna dem för fan i kommentarsfältet, 'cause I'm excited. Take the Day Off Balm och Moisture Surge Cream. Två sista luckorna är vi på nu då. 23 kör vi här. I 23an så har vi Even Better Clinical Radical Dark Spot Corrector. Inte heller testat överhuvudtaget. Jag har ingen, jag vill veta hur mycket det är i, 10 ml ändå. Jag har ingen aning. Dark Spot Corrector. Jag vet att deras Clinical-serie är deras typ lite mer aktiva produkter. Som gör liksom lite mer fokus, targeted skincare liksom. So I think that's nice. I don't know. Sista då, vad har vi i 24? Vi har fått en annan än vad vi brukar få. Oh my goodness. Varje gång jag pratar om Clinique så har vi alltid fått deras mascara. Och det får vi även här, men det här är deras Lash Power Mascara. Och jag har inte testat den här. Det här är inte den som brukar vara med i varenda kalender, typ. Om det står klinik så här, du kommer få någonting ifrån kliniken i den här kalendern, då är det nästan alltid deras Even Better, blablabla, vad det nu heter, mascara, som jag alltid pratar om. Men det här är en som inte jag har testat innan. I'm gonna try this. Alltså den här kalendern ifrån klinik är precis som vilken kalender ifrån klinik alla år. Alltså det är ungefär samma storlekar, det är ungefär samma mängd av saker, det är ungefär samma pris som vanligt. Ja men du vet, alla såna här, det är ungefär som vanligt. Det är, kan du snälla stå här då? Vad är du är? Shit. Nej men alltså den är precis som vanligt liksom. Och jag tycker att den är helt ok. Är du väldigt nyfiken på Clinique så är det definitivt en bra kalender. Är du inte nyfiken på Clinique så kommer du inte tycka att den är rolig liksom. Men jag tycker att den är nice. Får jag ändå säga. Som sagt, finns på Kix. Jag har länkat den redan för. Glöm inte bort att prenumerera som sagt om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Lämna jättegärna alla era tankar om klinik nere i mitt kommentarsfält. Så syns vi igen i min nästa video.